Vad är det som gör att vissa människor begår brott? Och hur kan vi som samhälle förhindra att det händer? På de problemen har det länge funnits olika förslag på lösningar. Och idag är kriminalpolitik en självklar del av den politiska debatten. Nu handlar det om kriminaliteten. Hela programmet åt brott och straff, ja. Men så har det inte alltid sett ut. Det fanns en tid i vår moderna historia då brott och straff var en helt opolitisk fråga. Och också en tid där både vänster och höger brydde sig mer om fångar och vård än brottsoffer och bestraffning. Det här är den fängslande historien om turerna i svensk kriminalpolitik. Vi börjar på 1960-talet. Då försvann den här pistolfiguren ut genom dörren där borta. Och då sa jag åt min gode vän här att han har skjutit mitt i hjärtat, sa jag, för jag kände att det sved. Ja, den här gladlynte guldsmeden är inte den enda som under den här tiden blev utsatt för illdåd. Sedan andra världskriget har antalet brott ökat lavinartat i Sverige. Till det allvarligaste hör att brottsligheten inte bara ökar, den tenderar också att bli grövre och gå allt längre ner i åldersgrupperna. Oj, hur möts det här av politikerna? Hetsdebatt i riksdagen? Utspel i medierna? Nej, det finns som sagt nästan ingen politisk diskussion om den rådande brottsvågen eller kriminalitet överhuvudtaget. Det är sån samstämmighet mellan partierna att när Sveriges nya brottsbalk röstas igenom 1965 så görs den det av en helt enig riksdag. Dåtidens politiker kan istället lägga sitt fokus på att diskutera saker som pensioner, högertrafik och mellanöl. Hur glada guldsmeder skulle undgå att bli skjutna i hjärtat är inget att tycka massa. Brott och straff lämnar politikerna över till experter och vetenskapen. Så vad är det då den tidens experter rekommenderar? Utan tvekan görs det stora ansatser för att rehabilitera människor på en anstalt. Exakt. Skurkar ska fångas och sen rehabiliteras. Det är också det som står i den där brottsbalken som riksdagen klubbade igenom utan debatt. Påföljden ska vara ägnad att främja den dömdes anpassning i samhället. Samhällets uppgift är alltså att fånga upp brottslingar och sen lära dem att det är dumt att vara dum. Genom fångvård ska de som begår brott formas till dugliga och skötsamma medborgare. Och de får helt enkelt sitta inne tills det händer. Det här är det optimistiska 1960-talet och mycket går att lösa. I takt med att välfärdssamhället blir bättre kommer brottsligheten till slut att närmast försvinna. Men eftersom det här samhället inte är färdigbyggt och det faktiskt begås fler och fler brott så får vi helt enkelt bygga fler och fler fängelser. Men mot slutet av 1960-talet blåser förändringarnas vindar över både världen och Sverige. Det är ett uppror mot hela skiten! En ny generation tar plats som vill ge en röst åt samhällets svaga och förtryckta grupper. Och de har också en massa tankar om det här med kriminalitet och fängelser. Ska ett modernt samhälle verkligen låsa in sina medborgare? Även om det är för att rehabilitera dem. På en anstalt. Tack för påminnelsen, experten. Som en del i detta bildas till exempel föreningen KRUM. Riksförbundet för kriminalvårdens humanisering. Och de ställer just den frågan. Är det så humant att spärra in människor som experterna vill? Vissa hävdar till och med att KRUM vill gå så långt att de vill riva alla fängelser. För det första vill jag säga att vi vill väl inte riva alla fängelser, men vi vill nedbringa antalet intagna på anstalt till absolut minimum. Ja, i deras vision ska så få som möjligt behöva vara inlåsta. Och i takt med tiden börjar till och med fängelsedirektörer att ställa sig skeptiska till idén med att låsa in så många brottslingar. Det gäller ju i stort sett hyggliga men olyckliga människor och man ska inte ta in dem i sådana cementbunkers och ökenfort som man bygger nu. Och allt större fokus sätts också på de som sitter i sådana cementbunkrar. Vad har vi egentligen för bild av dem som samhället fångat in? Vi har ju alltid betraktat som väldigt diffus och sådana här ärriga varulvar i randiga kläder. Va? Det är ungefär allmänhetens uppfattning om en fång. Va? Vi vill avliva den här myten på något sätt. Ja, just avliva är kanske inte den bästa metaforen att använda av en dömd fånge. Men hur ska de politiska partierna reagera på det här nya folkliga intresset i kriminalpolitik? Jo, de vill inte hamna på efterkälken. Men någon riktig debatt i ämnet är de kanske inte redo för. Alla partier skaffar sig nu kriminalpolitiska program. Då skiljer de sig inte jättemycket åt.
Alla är överens om att det här med fängelsestraff, det är nog skadligt. Usch och fy för höga muren, usch och fy för anstaltens kök, usch och fy för arbetstvång, usch och fy för kulvertgång. Ja, det var fångarna på anstalten Hall som stämde upp i protestsång. För påhejade av media och den politiska samstämmigheten börjar nu fångar komma med krav på en drägligare och mer human tillvaro. Det uppstår i början på 1970-talet strejker på flera anstalter i Sverige. Fångarna får stöd både hos allmänheten och bland många politiker. Strejkerna ger resultat och villkoren på flera anstalter förbättras. Här ser vi justitieministern under början av 1970-talet, socialdemokraten Lennart Geijer. I tidens anda leder han en rad av- och nedkriminaliseringar. Strängare straff är ingen väg att komma till rätta med lagöverträdelser. Nej, brott ska inte bekämpas genom hårdare tag, utan genom att gå till orsaken till varför människor blir kriminella. Och enligt justitieministern är de bakomliggande orsakerna sånt som klassklyftor och sociala problem. Det kommer begås färre brott om folk får bättre förutsättningar i livet. Absolut viktigaste när det gäller att förebygga brott, och det ena, det är tonåringarna. Vi måste skaffa dem lokaler och aktiviteter så de inte kommer i gäng och blir avvikade. Och det andra, det är spriten, alkoholen. Det är den socialdemokratiska justitieministerns syn på kriminalpolitiken. Och vid det här laget har Sverige haft en socialdemokratisk regering i 4 decennier. Men under 1970-talet börjar vi se ett glapp mellan de politiska blocken. Det börjar urskilja sig en skiljelinje i kriminalpolitiken. Det är framförallt Socialdemokraternas motpol, Moderaterna, som avviker från den tidigare samstämmigheten och börjar betona lag och ordning. Vi tolererar inte brottsutvecklingen. Det är skrämmande att regeringsledamöter kan bagatellisera brott. De som Moderaterna tycker bagatelliserar brott är framförallt socialister och liberaler som fortsätter betona sociala reformer och rehabilitering, medan de konservativa vill flytta fokus till mer kontroll och straff. Fångarna, ja, de daltas alldeles för mycket med. Hör här på Moderaten Astrid Kristensson, kallad batongmormor. När man vet hur stor skada de gör i samhället, att man då ska tillåta dem att ha permissioner, att ringa obevakade samtal, att inte kontrollera breven som de får, det måste vara fel. 1976 får Sverige för första gången på 44 år en regering som inte leds av Socialdemokraterna. Och Moderaterna kommer i regeringsställning tillsammans med Folkpartiet och Centern. Kommer vi nu få se en dramatisk förändring av kriminalpolitiken? Nej, för detta är fortfarande ingen fråga som står speciellt högt upp på dagordningen, varken för politiker eller medborgare. Den där tillträdda icke-socialdemokratiska regeringen, de låter inte ens en politiker, utan en domare, bli justitieminister. En ämbetsman som blev opolitisk justitieminister i den politiska regeringen Fälldin. Så det kan gå. Morning. För oavsett vad politikerna säger i valrörelsen så fortsätter de låta experternas syn prägla kriminalpolitiken när det kommer till kritan. Och längre straff är ingen väg att gå om vi lyssnar på forskningen. Och jag tror alltså inte att en höjning av dem har någon betydelse. Och när jag säger det så har jag stöd av alla de forskningsresultat som finns över hela världen i stort sett. Men på 1980-talet kommer Sverige få ett nytt förhållande till brott och straff. Det var alltså en man i 35-40-årsåldern som kom fram till statsminister Olof Palme i korsningen Sveavägen-Tunnelgatan i centrala Stockholm och sköt ner statsministern. Mordet på Sveriges statsminister skapar en känsla av att det trygga, öppna Sverige har gått förlorat. Och nu blåser vindarna åt motsatt håll än under 1960-talet. Medan kriminalpolitikens fokus innan till stor del legat på själva brottslingen flyttas nu fokus över till den drabbade. De människor som ni ser här är alla offer för brott. Bilden av brottslingen som den som hamnat snett tillhör nu dåtiden. De skäler
och de misshandlar och de förstör och de ställer i allt högre grad till ett helvete för andra människor. I Sverige hör det till god ton att behandla dessa brottslingar med stor förståelse. Man säger att mördare och tjuvar är offer och man säger att vi ska vårda istället för att straffa. De här tongångarna förändrar också politikernas retorik. Socialdemokraterna har inga idéer på det här området. Vi tycker att fångar ska inte släppas ut efter halva tiden. Det måste inpräntas att man ska lämna andra människor och deras egendom i fred om man själv vill vara i fred. Fokus hamnar nu på de skiljelinjer som tidigare drogs upp mellan blocken. Där högern vill fokusera på straff och fler poliser och vänstern på rehabilitering och sociala reformer. Den linje som Socialdemokraterna länge har stått för hamnar nu under ständig attack. Ja, det är klart att man kan säga att vi har misslyckats därför att vi vet att antalet brott är väldigt högt. Och så får Moderaterna då glädjen att säga vad var det vi sa. Hon vi ser i den mörkblå kavajen är justitieminister i slutet på 1980-talet, Anna-Greta Leijon. Och hon låter inte alls som hennes gamla partikamrat Lennart Geijer brukade. Jag tror att vi måste vara lite strängare emot dem som är de grövsta brottslingarna. Att vi måste se annorlunda på grova våldsbrott än vi har gjort tidigare. Under den här tiden förändras också svaret på frågan. Varför ska samhället straffa dem som begår brott? I den nya påföljdsreformen 1989 står det att domar inte längre ska sättas efter behov av rehabilitering, utan att straffet ska avgöras av hur allvarligt brottet är. Nu straffar vi inte individer för att de ska rehabiliteras och sluta vara dumma, utan vi gör det allt mer för att oskadliggöra dem genom inlåsning och för att avskräcka andra från att begå brott. Rädslan för att bli inlåst ska lära dig att hålla dig inom lagens ramar. Vi har ju straffsystemet av pedagogiska skäl. Och när vi kommer fram till 1990-talet intensifieras debatten ytterligare. Visste ni att det begås 1 miljon brott i Sverige årligen? Det är intressant. Ja, nu är det många som tycker att det är intressant. Och Sverige får 1991 sitt stora lag- och ordningsval med tillhörande valrörelse. Det får vara slut med detta daltande och överslätande som har pågått i 20 år. Tiden präglas av en finanskris med stegrande arbetslöshet och skenande räntor. Ett nytt parti, Ny Demokrati, har tagit plats på den politiska scenen och sätter fingret på den rådande trenden. Vi säger då straffa brottslingarna och vårda brottsoffren. Idag är det ungefär tvärtom. Och så här ser en av Moderaternas valfilmer ut. Vi är nu långt ifrån strejkande fångar som väcker sympati. Om 1960-talets brottsvåg skulle behandlas av vetenskap och experter blir det nu istället en fråga för politikerna. Både att lösa och stå till svars för. Det finns många orsaker till att det har blivit på det sätt det har blivit. Men det är ingen tvekan om att dela av förklaringen. Det ligger i en felaktig politik. Jag tycker Carl Bildt ska stämma ner tonen något när det gäller att utmåla ett borgerligt samhälle som ett samhälle som är mindre våldsbenäget än ett socialdemokratiskt. Kriminalpolitiken kommer att fortsätta diskuteras under 1990-talet. Och även Socialdemokraterna kommer att förändra både sin retorik och sin politik. Fokus läggs även hos dem på straff istället för vård. Den här hårdare inställningen till kriminalitet och till kriminella får konsekvenser. Till exempel genom ett kaotiskt uppror för bättre villkor på Tidaholmsanstalten 1994. Fler och fler av Tidaholmsanstaltens byggnader stigs i brand av den uppretade gruppen interner. Men i den allmänna opinionen får fångarna mindre sympati. Istället ökar kraven på hårdare straff. För att sammanfatta så kan vi säga att Sverige gick från en politisk samsyn till blockpolitik. Och när vi kommer in på 2000-talet börjar vi nu återgå till en samsyn mellan de politiska partierna. Med skillnaden att de flesta politiker nu istället är överens om hårdare tag. Frågan om av- och nedkriminalisering är mer eller mindre död. Samtidigt som allt fler och längre straff döms ut. På en anstalt. Experter och vetenskap har fått mindre att säga till om inom kriminalpolitiken. Politikerna har tagit över och hänvisat till brottsoffer för hårdare straff.
Vad den glade guldsmeden från början av avsnittet ville att hans förövare skulle få för straff, det vet vi inte. Det var ingen som frågade. Lite snopet på något vis.